digitala plattformen där vi i realtid kan läsa av vad som händer i systemen, då ser vi ju att pumparna har en väldig inverkan. Måste man då gå in och göra någonting så att pumpen går igång långsamt, så att man inte får den här, ska vi säga, vakuumsättningen som kan bli. Det som har varit svårigheten var att kunna konstatera det. Nu får vi mätvärden där. Det här är ju någonting som händer under kanske 3-5 sekunder en gång per dygn. Det första är att man måste gå in och avgasa så man kan konstatera om det blir en gassättning igen i systemen. Det ser vi ju ganska omgående. Vi följer ju direkt syrgashalt och tryck och vi ser när förändringarna kommer. Så där finns väldigt mycket att spara för fastighetsägarna att säkerställa att de här återvinningarna verkligen ger det de ska göra. Och om de inte gör det, ta reda på varför. Det kan vara problemet med för stora pumpar som förstör återvinningen.